Sjätte. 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 Genom. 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 Räkna. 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 Försäljning. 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 Privat. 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 Omfattande. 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 Redan. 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 Föra. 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 Offentlig. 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 Så. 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 Sjätte. Sjätte. Genom. Genom. Räkna. Räkna. Försäljning. Försäljning. Privat. Privat. Omfattande. Omfattande. Redan. Redan. Föra. Föra. Offentlig. Offentlig. Så. Så. Ensam. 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 Ingenting. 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 Först. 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 Läsa. Läsa. Läsa.
Läsa. Oförskämd. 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 Blockera. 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 Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Tur. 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 Gåva. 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 Stå. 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 Ensam. Ensam. Ingenting. Ingenting. Först. Först. Läsa. Läsa. Oförskämd. Oförskämd. Blockera. Blockera. Om inte att göra. Om inte att göra. Tur. Tur. Gåva. Gåva. Stå. Stå. Ont. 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 Tung. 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 Hata. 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 Sätt. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Tjäna. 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 Klot. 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 Cirkus. Cirkus.
Circus. Circus. Några. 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 Korkad. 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 Ont. Ont. Tung. Tung. Hata. Hata. Sätt. Sätt. Bortsett från. Bortsett från. Tjäna. Tjäna. Klot. Klot. Cirkus. Cirkus. Några. Några. Korkad. Korkad. En. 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 Hårkan. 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 Bland. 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 Svänga. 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 För. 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 Solig. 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 Skapa. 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 Detta. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Rymden. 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 En. En. Hårkan. Hårkan. Bland.
bland, svänga, svänga, för, solig, solig. Skapa. Skapa. Detta. Detta. Ha på sig. Ha på sig. Rymden. Rymden. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig. Spricka. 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 Klass. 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 Tyst. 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 Höja. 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 Grotta. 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 Kinesisk. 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 Lyssna. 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 Egen. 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 Skylt. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Spricka. Spricka. Klass. Klass. Tyst. Tyst. Höja. Höja. Grotta. Grotta. Kinesisk. Kinesisk. Lyssna. Lyssna. Egen. Egen. Skylt. Skylt.
Arg. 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 Pris. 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 Nämna. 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 Traditionell. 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 Liv. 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 Ämne. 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 Reparera. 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 Respekt. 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 Önskan. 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 Tillsammans. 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 Arg. Arg. Pris. Pris. Nämna. Nämna. Traditionell. Traditionell. Liv. Liv. Ämne. Ämne. Reparera. Reparera. Respekt. Respekt. Önskan. Önskan. Tillsammans. Tillsammans. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Lugna. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Måste. Måste. Måste.
Måste. Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Snabbt. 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 Bakom. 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 Förvirra. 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 Annan. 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 Fjärdedel. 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 Ha kvar. Ha kvar. Lugna. Lugna. Dela upp. Dela upp. Måste. Måste. Känna till. Känna till. Snabbt. Snabbt. Bakom. Bakom. Förvirra. Förvirra. Annan. Annan. Fjärdedel. Fjärdedel. Vägg. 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 Användbar. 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 Kust. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tro. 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 Ingen. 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 Ganska. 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 Utanför. Utanför.
Utanför. Utanför. Ljus. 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 Rusa. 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 Vägg. Vägg. Användbar. Användbar. Kust. Kust. Tecknad serie. Tecknad serie. Tro. Tro. Ingen. Ingen. Ganska. Ganska. Utanför. Utanför. Ljus. Ljus. Rusa. Rusa. Dött. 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 Vad. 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 Vaken. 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 Farlig. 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 Något. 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 I alla fall. I alla fall. I alla fall. I alla fall. Golv. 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 Kram. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Galen. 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 Dött. Dött. Vad. Vad. Vaken.
Vaken. Farlig. Farlig. Något. Något. I alla fall. I alla fall. Golv. Golv. Kram. Kram. Ha sönder. Ha sönder. Galen. Galen. Förvänta. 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 Badrum. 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 Fel. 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 Mot. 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 Kära. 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 Postkontor. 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 Upprörd. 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 Låta. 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 Kopia. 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 Förvänta. Förvänta. Badrum. Badrum. Fel. Fel. Mot. Mot. Trött. Trött. Kära. Kära. Postkontor. Postkontor. Upprörd. Upprörd. Låta. Låta. Kopia. Kopia.
Verka. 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 Också. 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 Burk. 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 Allmän. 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 Tur. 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 Repa. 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 Högt. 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 Ofta. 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 Glans. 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 Tillhöra. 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 Verka. Verka. Också. Också. Burk. Burk. Allmän. Allmän. Tur. Tur. Repa. Repa. Högt. Högt. Ofta. Ofta. Glans. Glans. Tillhöra. Tillhöra. Bredvid. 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 Tal. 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 Tryck. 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 Billig. Billig. Billig.
Billig. Blåsa. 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 Resa. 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 Trevlig. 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 Mest. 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 Innehålla. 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 Föredra. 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 Bredvid. Bredvid. Tal. Tal. Tryck. Tryck. Billig. Billig. Blåsa. Blåsa. Resa. Resa. Trevlig. Trevlig. Mest. Mest. Innehålla. Innehålla. Föredra. Föredra. Smärta. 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 Bubbla. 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 Dubbel. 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 Snälla du. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Förstå. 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 Jord. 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 Unge. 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 Välja. Välja.
Välja. Välja. Sjukhus. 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 Övergångsställe. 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 Smärta. Smärta. Bubbla. Bubbla. Dubbel. Dubbel. Snälla du. Snälla du. Förstå. Förstå. Jord. Jord. Unge. Unge. Välja. Välja. Sjukhus. Sjukhus. Övergångsställe. Övergångsställe. Hosta. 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 Mörk. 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 Film. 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 Svår. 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 Fruktansvärd. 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 Varje. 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 Kort. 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 Vissa. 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 Makt. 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 Fastan. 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 Hosta. Hosta. Mörk. Mörk. Film.
film, svår, svår, fruktansvärd, fruktansvärd, varje, varje. Kort, kort, vissa, vissa, makt, makt, fastan, fastan. Ambulans, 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 skall, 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 skall. Historia, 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 historia. Kapten, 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 kapten. Par, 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 bättre, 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 bättre. Rik, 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 ljuv, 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 ljuv. Dessa, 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 dessa. Dikt, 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 dikt. Ambulans, ambulans, skall, skall, historia, historia, kapten, kapten. Par, par, bättre, bättre, rik, rik, ljuv, ljuv. Dessa, dessa, dikt, dikt,
massa, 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 fyra, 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 fyra. Semester, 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 semester. Näsduk, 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 näsduk. Ingenjör, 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 ingenjör. Maskin, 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 maskin. Mycket liten, mycket liten, mycket liten, mycket liten. Lära, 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 lära. Kontanter, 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 kontanter. Ignorera, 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 ignorera. Massa, massa. Fyra, fyra. Semester, semester. Näsduk, näsduk. Ingenjör, ingenjör. Maskin, maskin. Mycket liten, mycket liten. Lära, lära. Kontanter, kontanter. Ignorera, ignorera. Hammare, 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 hammare. Bära, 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 bära. Korrekt, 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 korrekt. Sylt, sylt, sylt,
Sylt. Grov. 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 En gång. En gång. En gång. En gång. Fortsätta. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Försiktig. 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 Huvudstaden. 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 Hammare. Hammare. Bära. Bära. Korrekt. Korrekt. Sylt. Sylt. Grov. Grov. En gång. En gång. Fortsätta. Fortsätta. Stiga på. Stiga på. Försiktig. Försiktig. Huvudstaden. Huvudstaden. Ingång. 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 Viktig. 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 Olika. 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 Förlåta. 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 Vetenskap. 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 Känd. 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 Hantera. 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 Elev. Elev.
Elev. Elev. Rädd. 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 Tå. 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 Ingång. Ingång. Viktig. Viktig. Olika. Olika. Förlåta. Förlåta. Vetenskap. Vetenskap. Känd. Känd. Hantera. Hantera. Elev. Elev. Rädd. Rädd. Tå. Tå. Sjö. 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 Tandkräm. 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 Sur. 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 Salt. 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 Dinosaurie. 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 Garderob. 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 V. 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 Lopp. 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 Höra. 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 Varg. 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 Sjö. Sjö. Tandkräm. Tandkräm. Sur.
Sur. Salt. Salt. Dinosaurie. Dinosaurie. Garderob. Garderob. V. V. Lopp. Lopp. Höra. Höra. Varg. Varg. Flera. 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 Perubert. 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 Strand. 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 Skillnad. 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 Palats. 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 Steg. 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 Fortfarande. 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 Betyda. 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 Endast. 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 Sinne. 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 Flera. Flera. Perubert. Perubert. Strand. Strand. Skillnad. Skillnad. Palats. Palats. Steg. Steg. Fortfarande. Fortfarande. Betyda. Betyda. Endast. Endast. Sinne. Sinne.
Utländsk. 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 Lägga. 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 Spindel. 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 Aldrig. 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 Nysa. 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 Mitten. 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 Bekväm. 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 Åttonde. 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 Företag. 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 By. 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 Utländsk. Utländsk. Lägga. Lägga. Spindel. Spindel. Aldrig. Aldrig. Nysa. Nysa. Mitten. Mitten. Bekväm. Bekväm. Åttonde. Åttonde. Företag. Företag. By. By. Stad. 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 Arbete. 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 Skala. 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 Mirakel. Mirakel. Mirakel.
Mirakel. Tidigt. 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 Excitera. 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 Insekt. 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 Värdefulla. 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 Högljudd. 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 Varför? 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 Stad. Stad. Arbete. Arbete. Skala. Skala. Mirakel. Mirakel. Tidigt. Tidigt. Excitera. Excitera. Insekt. Insekt. Värdefulla. Värdefulla. Högljudd. Högljudd. Varför? Varför? Fjärde. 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 Berättelse. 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 Himmel. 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 Tillåta. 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 Dagligen. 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 Skynda. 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 Olycka. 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 Antingen. Antingen.
Antingen. Antingen. Choklad. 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 Vägra. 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 Fjärde. Fjärde. Berättelse. Berättelse. Himmel. Himmel. Tillåta. Tillåta. Dagligen. Dagligen. Skynda. Skynda. Olycka. Olycka. Antingen. Antingen. Choklad. Choklad. Vägra. Vägra. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Hålla med. Strejk. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Basketboll. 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 Sådan. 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 Skatt. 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 Krona. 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 Tillförsel. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Hålla med. Hålla med. Strejk. Strejk. Handla om.
Handla om. Basketboll. Basketboll. Sådan. Sådan. Skatt. Skatt. Krona. Krona. Tillförsel. Tillförsel. Skaffa sig. Skaffa sig. Gifta sig. Gifta sig. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Bita. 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 Bad. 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 Spika. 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 Jobb. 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 Se. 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 Nervös. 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 Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Teater. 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 Storlek. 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 Vem som helst. Vem som helst. Bita. Bita. Bad. Bad. Spika. Spika. Jobb. Jobb. Se. Se. Nervös. Nervös. Dela med sig. Dela med sig. Teater. Teater. Storlek. Storlek.
Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Passera. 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 Jordnöt. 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 Medicin. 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 Ordbok. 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 Vår. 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 Elfte. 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 Paraply. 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 Lyckönskan. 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 Intressant. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Passera. Passera. Jordnöt. Jordnöt. Medicin. Medicin. Ordbok. Ordbok. Vår. Vår. Elfte. Elfte. Paraply. Paraply. Lyckönskan. Lyckönskan. Intressant. Intressant. Cirkel. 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 Tillräckligt. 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 Eftersom. Eftersom. Eftersom.
Eftersom. Klättra. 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 Flitig. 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 Säk. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. Århundrade. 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 Tvätt. Tvätt. Cirkel. Cirkel. Tillräckligt. Tillräckligt. Eftersom. Eftersom. Klättra. Klättra. Flitig. Flitig. Säk. Säk. Skulle kunna. Skulle kunna. Därför att. Därför att. Århundrade. Århundrade. Yr. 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 Förtroende. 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 Utan. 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 Öva. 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 Någonstans. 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 Fylla. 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 Packa. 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 Dölj. Dölj.
Dölj. Dölj. Bit. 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 Runt. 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 Yr. Yr. Förtroende. Förtroende. Utan. Utan. Öva. Öva. Någonstans. Någonstans. Fylla. Fylla. Packa. Packa. Dölj. Dölj. Bit. Bit. Runt. Runt. Funde. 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 Säga. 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 Krypa. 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 Önskar. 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 Duktig. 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 Skörda. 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 Tabell. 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 Vilja. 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 Spridning. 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 Stånd. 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 Funde. Funde. Säga. Säga. Krypa.
Krypa. Önskar. Önskar. Duktig. Duktig. Skörda. Skörda. Tabell. Tabell. Vilja. Vilja. Spridning. Spridning. Stånd. Stånd. Låna. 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 Riva. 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 Marsch. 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 Högskola. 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 Låt. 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 Uppskatta. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Förlåtelse. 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 Hitta. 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 Dator. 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 Låna. Låna. Riva. Riva. Marsch. Marsch. Högskola. Högskola. Låt. Låt. Uppskatta. Uppskatta. Lägga märke till. Lägga märke till. Förlåtelse. Förlåtelse. Hitta. Hitta. Dator. Dator.
Komisk. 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 Införa. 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 Slips. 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 Skrika. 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 Tallrik. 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 Spendera. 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 Spara. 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 Sopa. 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 Magont. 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 Fröken. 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 Komisk. Komisk. Införa. Införa. Slips. Slips. Skrika. Skrika. Tallrik. Tallrik. Spendera. Spendera. Spara. Spara. Sopa. Sopa. Magont. Magont. Fröken. Fröken. Återställa. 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 Kasta. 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 Uttrycka. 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 Trubbig. Trubbig. Trubbig.
Trubbig. Ytterligare. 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 Få. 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 Någonsin. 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 Fuck. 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 Rörelse. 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 Hylla. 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 Återställa. Återställa. Kasta. Kasta. Uttrycka. Uttrycka. Trubbig. Trubbig. Ytterligare. Ytterligare. Få. Få. Någonsin. Någonsin. Fuck. Fuck. Rörelse. Rörelse. Hylla. Hylla. Datum. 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 Inuti. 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 Mål. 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 Här. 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 Flytta. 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 Bygga. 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 Fält. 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 Om. Om.
Om. Om. Bild. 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 Rädsla. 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 Datum. Datum. Inuti. Inuti. Mål. Mål. Här. Här. Flytta. Flytta. Bygga. Bygga. Fält. Fält. Om. Om. Bild. Bild. Rädsla. Rädsla. Rulla. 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 Tunga. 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 Slät. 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 Mellan. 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 Huvudvärk. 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 Dubbelt. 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 Hungrig. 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 Sten. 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 Ängel. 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 Tidning. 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 Rulla. Rulla. Tunga. Tunga. Slät.
slät mellan mellan huvudvärk huvudvärk dubbelt dubbelt hungrig hungrig sten sten ängel ängel tidning tidning argumentera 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 bra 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 halv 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 gräs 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 motsatt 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 följ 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 kattunge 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 granne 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 både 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 blyg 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 argumentera argumentera bra bra halv halv gräs gräs motsatt motsatt följ följ kattunge kattunge granne granne både både blyg blyg
Kvalitet. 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 Perfekt. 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 Sitta. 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 Utbyta. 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 Plocka. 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 Mening. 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 Tjuv. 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 Förklara. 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 Fred. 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 Examen. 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 Kvalitet. Kvalitet. Perfekt. Perfekt. Sitta. Sitta. Utbyta. Utbyta. Plocka. Plocka. Mening. Mening. Tjuv. Tjuv. Förklara. Förklara. Fred. Fred. Examen. Examen. Lim. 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 Form. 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 Dåtid. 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 Marknadsföra. Marknadsföra. Marknadsföra.
Marknadsföra. Generad. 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 Bli. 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 Dam. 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 Reste sig. Reste sig. Reste sig. Reste sig. Klart. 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 Hav. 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 Lim. Lim. Form. Form. Dåtid. Dåtid. Marknadsföra. Marknadsföra. Generad. Generad. Bli. Bli. Damm. Damm. Reste sig. Reste sig. Klart. Klart. Hav. Hav. Annorlunda. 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 Helikopter. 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 Utsökt. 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 Olja. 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 Orsak. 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 Läsa. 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 Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Glömma bort. Glömma bort.
Glömma bort. Glömma bort. Kök. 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 Andra. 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 Annorlunda. Annorlunda. Helikopter. Helikopter. Utsökt. Utsökt. Olja. Olja. Orsak. Orsak. Läsa. Läsa. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Glömma bort. Glömma bort. Kök. Kök. Andra. Andra. Vård. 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 Undra. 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 Segla. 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 Feber. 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 Snart. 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 Dålig. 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 Djungel. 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 Matvaror. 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 Språk. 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 Linje. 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 Vård. Vård. Undra. Undra. Segla.
segla, feber, feber, snart, snart, dålig, dålig. Djungel. Djungel. Matvaror. Matvaror. Språk. Språk. Linje. Linje. Smak. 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 Mäta. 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 Dra. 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 Populär. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Pengar. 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 Vänlig. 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 Samla. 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 Vänta. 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 Universitet. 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 Smak. Smak. Mäta. Mäta. Dra. Dra. Populär. Populär. Delta i. Delta i. Pengar. Pengar. Vänlig. Vänlig. Samla. Samla. Vänta. Vänta. Universitet. Universitet.
växa, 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 växa. Favorit, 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 favorit. Gym, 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 gym. Äventyr, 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 äventyr. Vana, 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 vana. Blod, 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 blod. Tråkig, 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 tråkig. Konstig, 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 konstig. Ärliga, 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 ärliga. Mod, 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 mod. Växa, växa. Favorit, favorit. Gym, gym. Äventyr, äventyr. Vana, vana. Blod, blod. Tråkig, tråkig. Konstig, konstig. Ärliga, ärliga. Mod, mod. Slott, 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 slott. Fly, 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 fly. Även, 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 även. Potatis, potatis, potatis,
Potatis. Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Schema. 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 Ge. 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 Maj. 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 Under. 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 Ö. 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 Slott. Slott. Fly. Fly. Även. Även. Potatis. Potatis. Spela in. Spela in. Schema. Schema. Ge. Ge. Maj. Maj. Under. Under. Ö. Ö. Skjuta. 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 Ovan. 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 Behöver. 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 Tror. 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 Som. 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 Publik. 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 Kommer. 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 Sova. Sova.
Sova. Sova. Problem. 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 Klaga. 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 Skjuta. Skjuta. Ovan. Ovan. Behöver. Behöver. Tror. Tror. Som. Som. Publik. Publik. Kommer. Kommer. Sova. Sova. Problem. Problem. Klaga. Klaga.